lite, lite tveksam med det här, men så mycket folk är ute och nu överraskningen är bra. Jag förstår din tveksamhet efter att ha stått här ett tag. Men vi ger inte upp. Jag vet aldrig. Oj, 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 killar ska gå hem. Nej. Jag ska vara med. Där, ja. Vi tillverkas produkterna här i Göteborg. Vi är nu på MyDog-mässan. Vi bygger på kliniska studier och försöker jobba med komplexprodukter för att det var enkelt att ta. En av produkterna vi jobbar med hos oss, och då är det ju mot hund, tog jag som självklart, är Fresh Breath, som är framtagen för att både hjälpa till med tandhälsan i munnen på hundarna, men också att lugna magen, för oftast luktar man illa om man har en mage som inte fungerar. Så att den gör båda. Strö lite över maten, så är det både förebyggande och akut och verkar oftast inom några dagar. Sen har vi en produkt som är på återhämtning. Mycket för dig som jagar, tränar agility, nosework eller har en väldigt aktiv hund som man behöver säkerställa återhämtning. Den innehåller L-arginin som trycker ut näringen och så mycket antiinflammatoriska. Så 1-4 tabletter beroende på hur stor hund du har. Brukar räcka. Och den kan du ta både under de perioder du har aktivt eller en hund som du jagar med. Eller kontinuerligt för att förebygga det hela eller skada. Så har vi en produkt som heter Stay Flexible som innehåller grönläppad mussla. Där vi har kvar omega-3 som är antiinflammatoriskt, det är väldigt viktigt. Den har fokus på artros och förslitningsskador. Så har du en äldre hund eller en hund som har en skada så är det väldigt bra där. Och där får man också väldigt snabb effekt. Vi jobbar också på som sagt i Svea med garanti. Om du inte får önskad effekt eller om din hund vägrar att äta den så har vi smakgaranti så får du pengarna tillbaka. Men då ska du ha testat produkten. Och vi finns alltid tillgängliga för frågor eller funderingar. Ring eller mejla oss så blir vi jätteglada och hjälper dig. Tack så mycket! Varsågoda. When the moon hits your eyes like you have too much wine, that's... Färskill upp till tandvård. Snart öppnar vi webbshop italienshörna.se. Vi ses där. Men vi kan. Jag tänkte man får gå en sväng sen efter allting. Det är så mycket.
Det kommer att vara vet vad som gäller. Den var ju fin. Yeah.
Thank you. Ja.